versionen genom att klicka på So to speak-ikonen. Första gången man startar så kommer man till en sida där man får välja språk. Varje kurs har dels ett användarspråk, ett språk som du redan förstår, och ett målspråk, det språk du ska lära dig. Om du byter användarspråk får du en lista med kurser som finns med det valda användarspråket. När du väljer en kurs kommer du direkt in på den första övningen. Först får du några rutor med beskrivning av språkljudet du ska öva på. Läs igenom dem noga, för där finns tips om uttal. Sen kommer du till själva övningen. Den består av en enda mening som du ska arbeta med. Du kommer under kursen och återkomma till samma mening 3 gånger. För varje gång så ändras fokus. Först så arbetar du främst med höruppfattningen, därefter med uttal och sist med förståelse av betydelsen. Det första du ska göra är att höra på speakerrösterna för att lyssna dig till vilken bokstav som ska fyllas i för varje tom ruta i meningen på skärmen. Du kan behöva lyssna många gånger för att få fram vilket ljud det är, och du kan behöva gissa lite grann för att komma på vilken bokstav eller vilka bokstäver det motsvarar. I de första övningarna har du bara ett språkljud att välja på, men efterhand som du går igenom kursen så tillförs nya ljud, ett i taget. Här demonstrerar jag hur det kan gå till med övning ur vår franska kurs. Jag spelar upp speakerrösterna och lyssnar efter det ljud som motsvarar den första luckan i meningen. Dans un an, on viendra vous voir. Dans un an, on viendra vous voir. Jag spelar meningen så många gånger att jag känner mig säker på vilket ljud det är, och sen knappar jag in den eller de bokstäver jag tror att det motsvarar. När jag har fyllt i alla tomma fält får jag se en översättning av meningen. Du ska också pröva på att spela in dig själv när du säger meningen. Det räcker med 2 till 3 gånger på det här stadiet. Syftet är främst att du ska få en känsla för var svårigheterna i uttalet ligger. Jag demonstrerar. Dans un an, on viendra vous voir. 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 När du känner dig klar med övningen kan du svepa från höger till vänster på skärmen. Du kommer då till nästa uppgift. När du har gått igenom alla uppgifterna kommer du tillbaka till den första övningen. Nu finns det tomma rutor för alla bokstäver, eftersom du nu ska kunna alla ljuden i språket du lär dig. Du ska först mata in alla bokstäverna i meningen som en repetition av det du lärt dig. Sen ska du läsa in meningen minst 10 gånger och varje gång jämföra dig själv med speakerrösterna. Försök komma så nära du någonsin kan i uttal, satsrytm och tonfall. I det tredje steget har hörövningarna blivit ytterligare lite svårare. Du har nu bara en stor lucka per ord. Det gäller att höra rätt för att kunna skriva rätt. Du ska också spela in dig själv några gånger för att kolla att ditt uttal sitter rätt. Är du inte nöjd så övar du vidare tills det sitter. Du ska låta så likt speakerrösterna som det någonsin går. I det tredje steget fokuserar du på förståelse. I de tidigare stegen har du fått en översättning av betydelsen av varje mening. Här får du också en ord för ord översättning. Varje språk har sin egen ordföljd och sin egen värdeladdning i enskilda ord. Titta noga på hur varje ord är översatt och jämför det sen med hur långt ifrån meningens slutliga betydelse det är. Det kommer att hjälpa dig att välja rätt ord när du ska bygga egna meningar. Jag vill också tipsa om att du med menyknappen på telefonen kan ändra inställningar, få fram översättning och få facit på uppgiften.
Du kan också gå till en översikt över kursen eller gå tillbaka till kursvalsmenyn.